Alldeles strax så debatterar Centerpartiet och Sverigedemokraterna den här frågan. Men först, det är det här det handlar om. Att ta fram en framtida svensk migrationspolitik som är långsiktigt hållbar. Det är det övergripande målet för den parlamentariska kommitté som regeringen bjöd in till i juni och där alla 8 riksdagspartier nu deltar. Men frågan är hur bred samsyn som egentligen går att nå. Nu måste vi prata om volymer, annars kommer vi inte klara det här. Och det är därför vi säger att vi måste våga vara konkreta nu. Och vi måste se till att det målet vi sätter upp, det fungerar som ett styrmedel för en rad åtgärder. Jag tycker det är dags att vi liksom, tillsammans med de här förändringarna som kommer, att vi också lägger fram en amnesti. Låter människor komma fram och vila och andas ut. Kommittén ska bland annat titta närmare på om permanent eller tillfälliga uppehållstillstånd ska vara huvudregel. Om det ska finnas en ny humanitär grund för uppehållstillstånd och i vilken utsträckning anhöriginvandring ska vara möjlig och om det ska finnas försörjningskrav. Allt med en grund i att internationella konventioner ska följas. Partiernas ingång i förhandlingarna varierar. Inför förra sittningen meddelade exempelvis Sverigedemokraterna att de i dagsläget vill ner mot en nollnivå vad gäller asylmottagandet, se ökat arbete med att den som får avslag avvisas och mer fokus på återvandring. Och nu har också Centerpartiet lagt fram sina huvudpunkter som bland annat omfattar fler lagliga vägar till Sverige, en översyn av vilka som ska kunna få permanent uppehållstillstånd och i vilken utsträckning den som får stanna ska ha tillgång till välfärdssystemen. Där kvotflyktingar genomgående ska prioriteras. Då har vi 2 migrationspolitiska talespersoner här. Jonny Cato, Centerpartiet. Paula Bieler, Sverigedemokraterna. Välkomna. Tack. Jonny Cato, det är alltså möte i den här gruppen imorgon och du och Annie Lööf skrev en debattartikel idag där ni presenterade era prioriteringar. Vad är det viktigaste för er? Men vi ser just nu att människor flyr från krig och förtryck över Medelhavet i gummibåtar. Vi har sett fantastiskt eller oerhört tragiska händelser runt om i Europa. Vi hade Grekland idag med 41 personer som hittades i en lastbil. Vi har haft utanför London där 39 personer som hittades döda i en lastbil för bara några veckor sedan. Och då handlar det om att ställa om ifrån osäkra vägar till lagliga vägar så människor kan komma hit, få ett ordnat och bra mottagande och inte behöva utsättas för de här fruktansvärda resorna för att komma till trygghet. Men jag måste bara fråga dig, i de här lastbilarna, då var det ju inte egentligen asylsökande i första hand utan ekonomiska migranter, eller hur? I Grekland så är det väl fortfarande oklart vad exakt vad som har skett, men första rapporten är att det har varit asylsökande. Men oavsett så är det oerhört tragiska händelser som är ett tecken på att vi behöver ha fler lagliga vägar att komma till Europa och till Sverige för att få stanna. Och då är ju ert svar att ni vill öka antalet kvotflyktingar som då får en säker väg till Sverige. Samtidigt finner ni då att färre ska ta de osäkra vägarna och bland annat då genom att göra Sverige mindre attraktivt för dem med tillfälliga uppehållstillstånd, kvalificering för välfärdsförmåner och så. Bara så tittarna förstår, betyder det här att ni vill ha färre asylsökande totalt sett i Sverige? Nej, utan vi vill ju ställa om migrationspolitiken så att fler kommer hit på lagliga vägar istället för osäkra vägar. Det är bättre både för individen och för mottagandet. Så kan Sverige ta emot fler? Alltså, jag delar ju inte riktigt bilden som vi såg här i inslaget om att vi behöver prata om volymer nu. Jag tycker vi behöver prata om hur vi kan få till stånd en långsiktig hållbar migrationspolitik där Sverige tar sitt ansvar och hur fler EU-länder kan ta ett ännu större ansvar. Så ingen volymdiskussion om ni får bestämma då? Om vi får bestämma. Paula Bieler, vad tycker du om det Centern har presenterat idag? Ja, var ska man börja? Det är väl pytte små myrsteg i en bättre riktning sett till vad vi har just nu. Men det är ju fortfarande en oerhörd naiv inställning, precis som du var inne på tidigare, så är ju väldigt många av de som kommer hit förvisso för att söka asyl, men de räknas ju inte som asylbeviljade så, utan de räknas ju ofta till ekonomiska migranter. Det finns ju undersökningar tidigare från vilka det är som har kommit ner till Italien och Grekland, där man har kommit fram till att det bara handlar om några få procent som har liksom flyktingskäl på det sättet. Och att tro att man bara genom en omställning till kvotflyktingar att det ska vara bättre, men att man fortfarande beviljar asyl här till så pass många, det kommer inte hålla. Det kommer fortsatt vara personer som väljer de vägarna just för att de inte ens har en chans att komma in i kvotsystemen för att de inte är flyktingar. Så att det blir ju helt fel. Sen är det också intressant om man vill ställa om till kvotsystem men inte vill prata volymer. Det är ju en av de sakerna som man har möjlighet till med just kvotsystemet, att man faktiskt sätter på förhand vad har vi för mottagningskapacitet? Vad klarar kommunerna av att ta emot? Medan man samtidigt har garanterat att hjälp i det akuta skedet,
det ges i det akuta skedet för vidarebosättning eller kvotsystemen. Det sker ju i nästa steg. Jonny Cato, du får svara på den här kritiken. Ja, men jag tycker att gå in i med ett fast volymmål som vissa partier har gjort nu inför de här samtalen tror jag blir problematiskt och blir svårt att komma överens. Alltså, Sverige behöver verkligen ha en långsiktig och hållbar migrationspolitik som bygger på en bred överenskommelse. Och jag tror att det blir väldigt fel om man börjar med att sätta volymgränser utifrån de olika partiernas ställningstagande. Utan vi har sagt att det är helheten som är det viktiga för Centerpartiet, där vi kan kombinera en migrationspolitik med mänsklighet och humanism, ordning och reda. Paula Bieler, jag måste fråga dig, vad är er viktigaste ingång nu i de här samtalen? Ja, så det vi har sagt, både i den artikel som ni nämnde och hela tiden egentligen, det är ju att om man ser på det flyktingrelaterande mottagandet i Sverige eller migrationen, då måste vi egentligen ner på ett minus, inte bara noll, utan noll, det används ju till asylmottagandet. Och det är egentligen kopplat till principer från oss, det är inte en volymdiskussion i grunden där, utan just att ska du söka asyl, då ska du inte behöva ta långa vägar, utan grunden med asyltänket är att du ska få skydd så tidigt och så nära som möjligt. Men sen ser vi också att våra system är överbelastade, våra kommuner går på knäna, vi har kaos i vårt land, vi har personer som dör i vårdköer, allting bryter samman och vi har samtidigt personer som går fria på våra gator trots att de är bedömda allvarliga säkerhetsrisker. Det är klart att vi måste få till stånd ordentliga utvisningar på olika sätt, antingen till hemlandet eller till andra länder eller till fängelse. Vi måste ha bättre förvarsmöjligheter och vi måste få till en återvandring för de som har flytt en gång för att de behövde skydd och som inte behöver det längre idag. De måste kunna få en bra chans att kunna återvända hem och bygga upp sina länder igen. Och allt det här ger ju att som helhet så kommer vi behöva prata om ett minusnetto. Minusnetto, Jonny Cato, vad säger du om det? Ja, det står vi såklart väldigt långt ifrån. Utan vi vill se en migrationspolitik som kombinerar just med mänsklighet och med ordning och reda. Och givetvis så ska ju alla som är säkerhetsrisker inte gå på fri fot. Där är vi ju helt överens. Men däremot så ser vi ju också att människor fortfarande kommer behöva skydd i Sverige. Och vi tycker att Sverige ska ta sin del av ett europeiskt ansvar. Men jag skulle vilja ställa frågan, varför behöver de skydd just i Sverige? Det finns ingen kris i vårt närområde. Det finns ingen som behöver fly för sitt liv och den närmsta dörren de kan knacka på för att få hjälp i Sverige. Det finns absolut personer som kommer ha behov av vidarebosättning från flyktingläger för att de är personligt förföljda eller något sådant. Och därför vill vi också öppna för kvotmottagande system, förutsatt att vi har möjlighet att ge ett ordentligt välkomnande. Men ska man prata om en humanitär flyktinghjälp, då kan man inte samtidigt ha öppenhet för att personer som tar olagliga vägar hit, som tar farliga vägar hit, som förflyttar sig långa, långa avstånd från krisen, att de ska beviljas uppehållstillstånd här. För då håller man liv i ett system som inte funkar. Men här vill vi ju ställa om just ifrån farliga till lagliga vägar. Och det tycker jag också att vi levererar bra på vår politik. Exempelvis med att man ska kvalificera sig in i välfärden. Vi är beredda att diskutera tillfälliga uppehållstillstånd när man kommer hit på farliga vägar. Just för att vi tror att det är bättre både för individen och för mottagandet om man kommer hit på lagliga vägar. Och sen är vi helt överens om att hösten 2015 var det ett väldigt högt mottagande. Och det var helt uppenbart att Sverige inte var redo för det. Men istället för att ha ett noll eller till och med minus åtagande så tycker vi att vi istället behöver ställa om så mottagningssystemen är bra, så människor kan få hjälp när man har flytt från krig och förtryck och från fruktansvärda händelser i sitt hemland och verkligen har tagit sig hit. Då tycker vi fortfarande behöver ha en humanitär grund där vi kan hjälpa de här människorna på bästa sätt. Det är medmänsklighet med ordning och reda. Imorgon så träffas kommittén då alltså. Kommer det bli en uppgörelse och kommer era två partier vara med den i så fall, Paula Bieler? Jag har ju oerhört svårt att se ett slutresultat som är hållbart i längden, i alla fall från den här. Alltså vi har mindre än ett år på oss nu att få fram någonting som man har sagt att man vill ska hålla under liksom decennier framåt innan man håller på politik. Det kan ju vem som helst som ser på den politiska kartan förstå att det kommer inte hända. Vi kommer inte om mindre än ett år ha ett avtal där både jag och Jonny är nöjda och tycker att det här kan ligga fast. Däremot så kanske det finns delar, som grundstomme, som man kan slå fast redan nu. Det vore bra. Det tycker jag också, om man kan ha vissa saker som man kan slå fast att det här som ett minimum ska gälla. Men detaljer och att vi fortsatt kommer behöva diskutera migrationspolitik, det ser jag som självklart. Vad tror du, Jonny Cato, kommer ni två vara med i en uppgörelse? Alltså, Centerpartiet har ju en historia att vara med i breda överenskommelser. Vi har gjort det en rad gånger de senaste åren. Så vi kommer att sitta kvar länge vid förhandlingsbordet. Jag hoppas att andra partier också är beredda att kompromissa för att vi verkligen ska få en bred och långsiktig migrationsöverenskommelse. Jag tycker att både Sverige och flyktingarna förtjänar det. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit. Vi får se hur det går.